Vi går vidare i vårt program. här Nu Nu går vi över till förnyelsebart. Vi har Phoenix Biopower och deras VD Henrik Båge på scen. Välkommen. Tackar. Kör igång. Hej. Kul att vara tillbaka. Jag har varit här och träffat flera av er tidigare. Jag är en av vd, VD och en av grundarna på Phoenix Biopower och vi utvecklar bioenergilösningar. Ska se om vi kan få igång min kompis. här. Sådär. Om vi bara tittar på Ursprunget, vad vi jobbar med det är att ha en del, vi vill vara en vital del i energiomställningen där vi går från fossilt till förnybart. Där vi då tittar på lösningar primärt då inom högeffektiv biokraft men vi ser även då på lösningar där vi kan då ersätta fossila insatsvaror inom kemi och industri. Till exempel grön vätgas från biomassa. Och och, eh, vi har eh, jobbat med det här ett tag och investerat eh, över 120 miljoner kronor i vår teknikutveckling hittills. Eh, vi har nått en mognadsnivå som, som kallas TRL 4 som är en definition i framtagandet av Nasa. Och, eh, vi driver då mot att uppföra vår första kommersiella anläggning mot slutet av året, eh, decenniet. ska den driftsättas. Det vi ser som rullar här på filmen är en illustration över hur en tänkt anläggning på ungefär 10 megawatt elproduktion skulle kunna se ut. Och då ger den el för ungefär 8000 hushåll och en fjärrvärme för kanske 3-4 000 villor. Skillnaden mellan vår teknik och traditionell kraftvärme är att vi använder en förgasningsprincip tillsammans med en gasturbin istället för att använda den traditionella ångpannan. Men om vi ska ta backa band lite grann och se okay, varför ska vi göra det här. Så, vi är ju mitt i en energiomställning och då ska vi göra väldigt stora förändringar i samhället. Energiföretagen tog fram den här grafen eh, som säger att om vi ska nå nettonoll till 2045 då måste vi ha produktionskapacitet motsvarande 330 terawattimmar till 2045. Regeringen i sin propp sa 300. Och det ska då sättas i relation till att vi idag har en produktion på 160-180 terawattimmar och konsumerar 40, 140. Till 2045 så kommer av det som vi har i vår flotta idag kommer det bara finnas motsvarande för en fjärdedel kvar. Det innebär att det måste tillföras ny kapacitet på 290 terawattimmar. Och Det här är säkert väldigt abstrakta siffror. för alla här i rummet och alla ni som tittar på sändningen. Men om vi tar och försöker konkretisera det här. Då är det alltså att vi ska bygga Sveriges nuvarande konsumtion två gånger om. Två gånger om måste tillföras till det vi har idag. Det motsvarar att vi ska uppföra till exempel 30 stycken Forsmarks kärnkraftsreaktorer. Eller 20 000 ungefär landbaserade vindkraftverk. Där kanske ni börjar få armarna runt. Vad är 300-330 terawattimmar per år till 2045. Det är vad det betyder. Och det ska vi göra på 21 år. 21 år ska vi göra allt detta. Det är, det är en enorm omställning som ska till. Här behöver vi allt. Alla teknikslag som finns där ute kommer behövas. Och i Sverige är vi ju då besignade med en väldigt stor skogsindustri som levererar stora mängder restströmmar. En annan konsekvens av energiomställningen det är den här gamla kurvan som jag lyckades gräva fram från en prestation jag tror jag höll 2019 eller 2020. Det här är en varaktighetskurva. Då har vi de dyra priserna till vänster och de billiga till höger. Och sen så blir det fallande skal över våra 8 760 timmar. De timmar. De här timmarna de är de billiga timmarna, det kan ju alla förstå. Det är lågt marknadspris. Och så här borta är de höga. Och det, är ju så här att det är mycket sol och vind på högra sidan av skalan och reglerbar, planerbar produktion på den vänstra sidan. Och det ser vi idag i våra elmarknadsprisutvecklingar. Och ju mer väderberoende kraft vi får in så kommer den här tillta. Då börjar vi få negativa priser och det har vi redan sett och vi får vissa timmar där det är hysteriskt höga priser. Det har vi också sett. Och det här blir bara värre och värre. Ju större relationen mellan väderberoende och reglerbar kraft är, ju större den skillnaden är desto mer blir det här stökigt. Och det har gett sådana här konsekvenser. Här är en artikel från förra veckan i Dagens PS. Att Nu börjar det bli lite läskigt att investera i den här väderberoende kraften för att avkastningen den är inte vad man tror. Det är inte snittpriset på marknaden. Den är väsentligt lägre än snittpriset på marknaden. Lång bakgrundsbeskrivning här i fem minuter på varför vi ska göra det här. Och vårt svar det är ju då liksom reglerbar energi. Alltså förnybar elproduktion eller energiproduktion vid behov, där den behövs, när det behövs och skalbar till riktigt stor skala. Och vi vill då göra det här med en teknik som vi kallar för BTC. Och det handlar om att istället för att elda bränslet i en ångpanna så vill vi förgasa det för att driva en gasturbin. Sen tillför vi ånga för att på så sätt få en effektiv process. Och det här ger att vi kan få mer el från mängden bränsle. Vi kan få mer el från ett givet fjärrvärmeverk och vi får lägre produktionskostnad för elen. Vi siktar på att utveckla den här tekniken i tre storlekar där den minsta är på 10 megawatt el, det var den som vi såg på filmen. Sen har vi två storlekar som är då något större. Och det här är baserat på deras teknik men också på eh, det, det förväntade marknadsbehovet som finns där ute om vi tittar på vad kapaciteten finns i, framförallt i hur man kan få bränsle till anläggningen och den logistiken. Vi siktar huvudsakligen på eh, Tre marknader, men jag har listat fyra här. Det är då traditionell kraftvärme. Sen har vi också då kraftvärme med, eller biokraft med koldioxidinfångning. Det vill säga BECCS, eller bioccs, ccs alltså negativa utsläpp. Den tredje stora marknaden som, stor, som vi tror är riktigt stor det är liksom biogena industrigaser. Metangas, vätgas och, och liknande insatsvaror för industrin. Det kan vara kemiindustrin, det kan vara stålindustrin. Det är två. Ganska enkla. Vi ser även en för toppeffekt för gasturbiner men vi tror att den är väsentligt mindre. De två branscherna här i mitten det är ju de som är på riktigt globala. För De är inte beroende av säsongsvariationer. Negativ utsläpp och el behövs året runt. Fjärrvärme är mer säsongsbetonat. Och här ser vi då lite exempel på två applikationer som jag då nämnt. Det är då eller negativ utsläpp. Och då har vi en anläggning som i största sannolikhet kommer att gå upp 8 8000 timmar per år. Så är det är en form av lokal baslast. Och sen har vi då kraftvärme som jobbar då mot ett fjärrvärmenät. Och då har man några färre timmar, kanske 5000 timmar per år som går. Det är då vi har en hög efterfrågan på värme i fjärrvärmenäten. För sommartid, som typ idag, så skulle jag vilja säga att majoriteten av fjärrvärmen i Stockholmsområdet till exempel, den försörjs av avfallsförbränningen i Högdalen. För att sopor producerar vi året runt, men värma våra hus behöver vi bara göra halva året ungefär. Det är därför man har den här säsongskrejen. Den stora grejen med kraftvärme, vår kraftvärmeteknik det är ju det som ni ser i nere till högra hörnet här. Det är ju då det här att vi kan få ut nästan dubbelt så mycket el från samma fjärrvärmenät. Vilket då minskar behovet av överföringskapacitet och vi kan få högre och lokal effekt möjliggörande för att uppföra ny industri och driva på energiomställningen mot elektrifiering inom industri och inom samhälle. Vi är ett ganska internationellt team. Vi har tyvärr fått minska teamet på grund av lite kärva tider som vi alla har känt av med inflationen och kriget. Vi är idag 10 tio personer, men vi har fortfarande ett väldigt internationell team med 11 nationaliteter och en liten effektiv styrelse med Stefan och Katarina som faktiskt har varit med sedan, i princip sen första början tillsammans med då min tekniska chef, Michael och jag. Vi har en ganska tydlig färdplan för att ta oss från det vi kallar för idag TRL 4 för att ta oss i första steget mot en pilotanläggning och därefter gå mot en demonstrationsanläggning. och Här ser vi då ett antal bilder av de riggar vi har använt och som vi planerar att använda för att ta oss dit för att jobba då inom då de primära teknikområdena förgasning och förbränning. Och tillsammans med de här så jobbar vi också då med själva anläggningstekniken och anläggningsutvecklingen. Och när vi då tar det här från då labb till pilotskala och sedan mot demonstrationsanläggning, då handlar det om att gå i en stegad väg för att ta oss, så att vi kan driftsätta den här första demonstrationsanläggningen mot slutet av decenniet och ha då en kommersiell anläggning på storleksordningen, 10 megawatt el. Vi som utvecklingsbolag vi är prekommersiella. Då har man ju alltid behov av pengar. Uh, och vi har nu ett, uh, ett identifierat projekt som vi driver uh, som vi kallar TRL5-projektet. Det handlar om att ta oss till vad man kallar för industriell validering i relevant uh, miljö. Och, uh, då behöver vi då satsa väldigt mycket på både förgasning och förbränningstekniken uh, där vi då vill jobba med några av de partner vi har idag och ett antal nya partners som vi har identifierat. Vi ser budgeten för det här ligger på ungefär 5 miljoner euro. Vi har hittills säkrat 1 miljon euro genom ett Horizon Europe-projekt vilket är vårt tredje Horizon-projekt som vi driver idag. Och vi har även säkrat ytterligare 3 miljoner för våra externa partners som ligger utöver då de här fem som vi behöver. Så att eh, vi... Eh, jobbar nu med att med hitta större finansiärer inte där, men har inte riktigt nått i mål. Det är Processerna till följd av inflationen och eh, den lågkonjunktur som vi lite grann är inne i har dragit ut de här processerna. Det som förut tog sex månader kanske idag tar 18 månader. Eh, tittar vi på lite längre sikt så ser vi att eh, vill vi då uppföra den här demonstrationsanläggningen... Eh, det är en ganska dyr pjäs. Den kostar brutto över 100 miljoner euro. Men vi ser då med de offentliga stöd som finns och bidrag från Energimyndigheten, innovationsfonden, EU, olika Horizonprojekt och liknande så ser vi ett nettofinansieringsbehov på ungefär 40 miljoner euro bottnade ut någonstans mot slutet av decenniet. Där vi ser då att försäljningsintäkterna börjar sätta fart när vi rullar ut anläggning 2, 3 och 4. Vi kommer... Jag var inne på det. Vi söker alltid pengar. Vi kommer efter midsommar att öppna för en unitemission där vi då vill ta in ungefär 10 miljoner. Varje unit är tre aktier och en teckningsoption. Teckningsoptionen är rätt att teckna en aktie om tre år till 6 kronor. Och den får man på köpet när man tecknar en unit. Så Det är en liten sån här bonus, kan vi kalla det för. Vi, ja, som sagt, vi öppnar efter midsommar. tycker vi det är lagom innan folk går på semester. Och syftet med det här, det här är att fortsätta driva vår teknikutveckling och ge oss tillräckligt utrymme för att säkra de dialoger vi har för den mer långsiktiga finansieringen. Där har vi då två parallella spår som vi driver. Det ena är en, en riktad såddrunda på ungefär 5 miljoner. Den andra delen är ett större lånefinansieringsmekanism som vi, som där ramen vi förhandlar om talar om ungefär 40 miljoner euro. Och där hoppas vi få lite mer klarhet med det mot slutet av den här månaden. Jag tänkte faktiskt stanna där för lite frågor trots att jag har några minuter kvar på mig. Ja, men det var bra, Henrik. Stort tack för detta. Ja. Jag tänker jag börja med lite grann fjärrvärmemarknaden. Om man tittar på fjärrvärmemarknaden i Sverige så verkar det vara ändå fortsatt tillväxt där. Alltså man säljer ökad produktion och liknande. Varför jobbar ni inte med dem? Det finns väl 200 olika aktörer som redan driver fjärrvärme? Ja, alltså... Jag håller inte riktigt med om Nä. den världsbilden, tyvärr. Nä, ja, ja. Fjärrvärmemarknaden, alltså tittar man aggregerat mm. i alla fall fram till för ett par år sedan, så den växer inte i levererad energimängd, Nä. men den växer i levererad effekt. Okay. För att när vi, vi bygger, ta, ta Stockholm, det är ett jättebra exempel mm. i det här fallet. Mm. Stockholm levererar lika många megawattimmar fjärrvärme per år till fler kunder. Mm. Men det, liksom, spikarna blir högre morgon och kväll för att vi har ett effektiviseringsarbete som går, pågår i, i, i det befintliga beståndet. De blir mer energieffektiva behöver mindre uppvärmningsbehov. Sen när vi bygger nytt, ja de är så energieffektiva så de behöver bara ja, just det. Så att det, det är den delen. Eh, sen när man tittar på fjärrvärmemarknaden är det så att många av våra fjärrvärmebolag är kommunalt ägda. Mm. Och det är så här att vi har sett... här Eh, groten till exempel, då, skogsresterna. Priset på groten har gått upp med 80 på ett år. Vilket gör att de måste ju då skjuta vidare den här kostnaden till sina kunder. För bränslet är ju 80-90 av fjärrvärmepriset. Vilket gör att de får ju rätt mycket kritik i kundledet av att ni, ni driver oss från hus och hem, jag kan inte hålla mitt hus varmt. Här. Mm. Och sen är de politiskt styrda som kanske vill bli omvalda. Mm. Så att Fjärrvärmebolagen, många av dem, är, är lite försiktiga just nu när vi har haft den här enorma spiken på biobränslen, pellets och skogsrester till följd av kriget i Ukraina. Mm. För att nu måste den ryska gasen ersättas. Där snackar vi om jag tror att det var 900 terawattimmar energi. Alltså det, det, var, det är tre gånger vad hela Sverige konsumerar i primär energi. Mm. Det, och då, så du hittar alla möjliga nationaliteter ute i de svenska skogarna och folk som vill plocka, plocka skogsrester och skicka ner söderut till, till Tyskland, Polen, Österrike och liknande. Mm. Uh, så att, men vi har kontakt med många av de här energibolagen. Mm. Fjärrvärme är absolut en, en stor marknad för oss framåt. Tittar du globalt sett så är det en ganska liten marknad. Mm. Men i Sverige är den gigantisk. Det, det är Sverige, Tyskland, Norr, Finland Polen och baltstaterna som är stora på det här. Ja, jag tänker mer om ni liksom ska bygga anläggningar och liknande så borde ju, det ju redan finnas en infrastruktur med mera. Det borde absolut vara, det, det är ändå absolut den. gör det det. Och vi är, jag, menar, vi har, jag springer ju på de flesta av de här aktörerna på de olika konferenserna som Svebio eller energiföretagen och arrangerar. Så att de flesta av dem känner till oss. Och Jag, har pratat, jag ska inte säga att jag pratar med alla, men med ganska många av dem. och Det är alltid en avvägning. Vi är lite tidiga. Eh, och många av de här aktörerna de, de kan kliva på när du har kommit lite längre. Så vi är i den här ägget och hönan-situationen. Mm. Eh, hade vi kommit längre och kanske haft vår pilot igång ja, då hade det varit väldigt mycket lättare att prata med dem. Just det. Eh, och för att de många och framförallt framför de kommersiella aktörerna som är privatägda de, de är bara intresserade när det kommer till TRL 7 eller 8. Just det. Eh, och då, då, men då, är de, då kan de kliva på ordentligt. Så vi mm. behöver ta oss dit. Aha, ni måste visa upp det helt enkelt? Ja, det blir i ner. större skala. Och när, ja. när man jobbar med de här stora prylarna och det är trycksatt. Det, det är tyvärr irriterande dyrt. Mm. Ja, men jag förstår. Det. Jag tänker lite grann att du tog upp i första sliden tror jag det var, vårt stora energibehov och hela Europa håller ju på med det här på olika sätt. Vad, vad finns det för liksom konkurrerande teknik för det här? Det, det beror lite grann på. Jag menar, tittar man på, rent tekniskt sett, tittar man på förgasning så har vi två kollegor här i Sverige, eh, Meva och Cortus. Mm. Men tittar vi på, på skalan så är det så att vår minsta är lite större än Cortus största anläggning. Så vi, jag, jag, jag känner både Rolf och Niklas. Mm. Eh, och vi, vi har en mycket bra dialog och ser oss som kollegor i branschen. Vi är komplementärer. Tittar man sedan på konkurrenter, ja det är ju traditionell kraftvärmeteknik. Ångpannan. Mm. Men den har sina fysiska begränsningar. Eh, vi har naturgas med koldioxidinfångning. Då blir det någon form av koldioxidneutralt. Kärnkraften, absolut en konkurrent till oss. Mm. Särskilt SMR, men det är våldsamt mycket större pengar. Mm. Eh, andra, Vindkraft och solenergi med viss typ av lagring kan man ju också se som en konkurrent. Vattenkraft ser jag inte som en konkurrent för jag tror inte det kommer byggas någon mer vattenkraft i Europa mm. eh, av andra skäl. Mm. Eh, så att Jag skulle säga att de våra största konkurrenter är befintlig teknik som finns där ute. Och då är det de Största spelare som Valmut och Andritz till exempel är ju aktörer inom traditionell omgivning. Ja, österrikarna. Ja. Jag förstår. Um, och, och Politiskt då? Får man upp den här teknologin på, på radarn tillräckligt? Tänker du? Ja, vi jobbar jag ju tänker, med det. Liksom, det är väldigt mycket tal om kärnkraft. Det är, väl, det, är väldigt, det är väldigt mycket tal om kärnkraft. Jag kan glädjas åt att det är mer och mer Tal om reglerbar kraft. Mm. Det är inte kärnkraft. För Kärnkraften har två lägen generellt sett. Det är på eller av. Mm. När en kärnkraftverk går på reducerad drift då gör den det för att det är någonting som är fel. Mm. Då är det någonting som spökar. Det vill man inte. Eh, och Dessutom alla kalkyler för kärnkraften bygger på 100 Alltså Du mm. går 8000 timmar per år. Det mm. liksom det. Och sen har du litet, någon, några veckor med, med, med service. Eh, vi, jag har ju kontakt med flera politiker, i alla fall i, den svenska, i Sveriges riksdag, om just detta. och försöker också komma åt, via organisationer men även direktkontakter med våra EU-parlamentariker för att driva frågan där nere. Och tittar man ur i det perspektivet, de här nya förslagen till RED3 förnybarhetsdirektivet, så ska man ju börja tillämpa eh, så som Sverige hanterar skogsresterna i hela EU. Det vill säga att först ska du göra dina plankor, sen gör du dina blöjor, och papper och kartonger och liknande. och sen gör du din kemi och fiber och sen har du då en fjärdedel av trädet kvar som du inte kan göra allt det där fina av. Mm. för Träd som växer i skogen är inte fykantiga, Då använder vi det för energi och det har nu införts i EUs direktiv, det är den så kallade kaskadprincipen. Och det är perfekt för då har man lite grann löst upp den här knuten för att där man säger att ja, vi ska inte odla träd för att elda skog. Nej, men det gör vi inte. För Sen är det, det att ett sågverk i många fall mm. i Vilja betala kanske 5-10 gånger mer per kilo biomassa än vad ett energiverk är mm. Så Det blir, liksom, för skogsägaren blir dålig ekonomi för skogsägaren att hacka upp det här och sälja det till en panneldare mm. mm. än att sälja det till ett sågverk och göra fina plankor av. Mm. Mm. Ja, men jag, jag förstår. Jag tänker att du ska resa pengar nu i sommar. Hur länge räcker de pengarna? De ser vi bör räcka en bit in i 2025. Mm. Sen, sen hänger det också mycket på med... Vi, vi har ju också löpande eh, ansökningar med offentliga stöd för projektfinansiering. De, det där är ju lite grann en, en svart låda. Man vet <laughs> inte när de trillar ut och det är med vissa ledtider. Men vi har ett antal ansökningar inne som bör falla ut. En ska falla ut här i juli. Det är ett litet projekt för vår del. Sen har vi andra ansökningar som vi har lämnat in som bör trilla ut under hösten. Vi har också då det här låneinstrumentet som vi förhandlar om. Ja, kan vi börja dra av det, ja, då, kan, då kommer pengarna räcka. I, då kommer vi ha pengar till, i, ett, i ytterligare ett år. Just det. Så att det, är, det är en blandning av allt möjligt. Så det, mm. Det är Nej. inget riktigt skrivet ännu. Nej. När bedömer du att ni har någon teknik som har gått hela vägen så att vi faktiskt någonstans använder det här? Ja, alltså, vi vill ju driftsätta den här anläggningen mot slutet av decenniet. Då är det en kommersiell anläggning. 27-28 där någonstans så ska vi ha den i pilotskala. Och då är det egentligen det stora förgasningstornet som ni ser på bilden här det, det, är liksom, det, det är samma enhet, bara det att vi har inte en optimerad gasturbin. Vi har tagit en befintlig gasturbin och bankat lite på den för att den ska funka för, ur ett process och systemperspektiv. Det ser vi någonstans eh, 27-28. Eh, för att då köra den i ett par år och plocka alla barnsjukdomarna byter sedan ut gasturbinen, driver upp trycket och sen så har vi en kommersiell anläggning in till 2030. Finns, det är någonstans. Finns Det många, de, de ställer vissa krav var den ska ligga, va? För ni måste ha en viss... Eh... Nja, alltså det de, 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 de beror lite... Övrig infrastruktur? Ja, det finns över infrastruktur. Det enklaste är ju att sätta sig på samma mark eller granne med en befintlig anläggning. Ett mm. kraftvärmeverk någonstans. Kanske inte Värtan, för det är så mycket annat här i krokarna. För då kan du dela bränsleinfrastruktur. Bränslehantering. Det är, tar plats och kostar pengar. Eh, elanslutningar. Det är en ganska tjock kabel som ska in och, ut. Eh, och sen Om du jobbar mot ja, då kan det vara ganska bra att vara i närheten av en anslutningspunkt. Mm. Där du kan, så. så det finns ju enorma synergier att jobba med en befintlig anläggning. Mm. Att stå på mm. deras an, mark eller grann, grannfastigheten. Mm. Eller i närheten åtminstone. Där finns det stora synergier. Och sen kan man också, I och med att det är en första anläggning så man kan dela personalkompetens eh, också för driften. Mm. Om man blir, lyfter blicken lite grann. Vad är det största hotet mot er verksamhet? Är det den tekniken eller finansmarknadens vilja? Bara, Bara pengar. Bara pengar. Det är vår största hot. Mm. Det, är vår, det är vår största utmaning. Jag skulle säga att det, det är pengar, personal, sen tekniken. Okej. Okay. Hur tänker du på personal? Ja, ah, men du hittar rätt kompetens. Hitta och behålla kompetensen. Eh, det är, ganska, det är ganska smala teknikområden vi jobbar i. Det finns inte jättemånga där ute som kan bra det vi jobbar med. Och sen har också det kommersiella synen på teknikutvecklingen. Så vi, och det är en anledning till varför vi har ett dotterbolag i Schweiz. Det är för att anställa två schweizare. För det är där vi hittar dem. Mm. Så, så Personal är svårt. och Är man då ett litet bolag med ibland lite skakig finansiering då blir det också lite svårt att locka och behålla personal. Mm. Det ska man ju vara ärlig med. Mm. Ja, jag förstår, Henrik. Vi, tiden går väldigt fort. Vi hinner inte med några frågor. Stort tack för att du kom. Tack för att du kom. Mm. Tack.